Börje Salming började sin hockeybana i Kiruna och Brynäs. Han blev en av de första europeerna som slog igenom i Nordamerika och NHL. 1996 blev han invald i Hockey Hall of Fame. När han kom tillbaka till Sverige satsade han på underkläder och sportartiklar med sitt eget varumärke Salming. Vi kom i kontakt med Salming 1998 då vi startade upp Salming Hockey som har funnits som licens under varumärket Salming sedan dess. Och tog då kontakt med Börje Salming och sa att vi hade en produktidé angående ungdomshockey och framförallt skyddssidan när det gäller ungdomshockey. Och på den vägen är det så att säga. Några år senare så införlivades Salming Innebandy och Salming Sports som vi står här idag, skapades 2001. Och sedan dess så har egentligen verksamheten varit inriktad på innebandy, hockey och handboll. Vad betyder namnet Salming för er i försäljning och marknadsföring? Ja, när vi startade hockeyn så betydde det naturligtvis mycket. Det finns ju en trovärdighet i hockeyn och den bakgrund som Börje har. Och sedan dess, så 1991, så startade man även kalsonger, underkläder och simkläder. Så att säga, när Börje kom hem ifrån Kanada-äventyret och varumärket startades. Men varumärket Salming med den story som finns och det som alla förknippar med Börje och legenden Salming framförallt, jävlar anammat, progressiviteten vad det gäller att vilja utvecklas och hålla en hög nivå över tid. Det är ju någonting som går igenom vår dagliga verksamhet i form av produktutveckling, hur vi kommunicerar och så vidare. Och då har ni satsat på skoutvecklingen? Ja, skorna kommer som en naturlig brygga kan man säga mellan handbollen och innebandyn. Vi började att utveckla skor för några år sedan och först 2010 utvecklade vi X-Factor-plattformen som vi står med idag. Då skulle jag vilja prata om X-Factors unikitet och vad det är som finns inbyggt i den här skon som gör den unik och som ger en rejäl kundnytta i slutändan. Jag pratade innan om att det fanns 12 olika teknologier i den här, det gör den. Jag tänker inte tråka ut det med alla 12, jag tänker fokusera på 5 stycken som är viktiga. Och om vi börjar med själva X-designen som ni ser, som ser ut på det viset, så finns en anledning till att den ser ut så. Inte bara att det ser snyggt ut, utan den asymmetriska form som finns har egentligen 3 olika funktioner. Det ena är att kapsla in och låsa fram fast foten ordentligt, så man slipper irriterande sidledsförflyttningar som skapar blåsor under fötterna och så vidare. Som ni ser så är X:ets asymmetri, det ligger på det sättet att vi frilägger de delar av foten som flexar, så som skelettet är uppbyggt helt enkelt. Det är anledningarna till att vi jobbar med X-designen på det här viset. Och resultatet blir som sagt att du håller fast foten, ingen onödig friktion på undersidan och du gör att det finns en möjlighet för rörlighet på de delar av foten som ska vara rörliga och inte fastsatta så att säga. Tittar vi på nästa grej som jag skulle lyfta fram så är det dämpningen. Då lyfter vi på det så här så det blir riktigt pedagogiskt. Tittar vi här bak så har vi någonting som heter C35, en speciell typ av EVA som har en 80% bättre shock absorption som det heter på engelska, alltså en 80% bättre dämpningsförmåga än en vanlig EVA. I hälen, i frånskjutet fram till, så har vi något som kallas RE35 och det är en 70% bättre energiåtergivning i frånskjutet om det jämför med en vanlig EVA. Så att de här två tillsammans gör att man får en väldigt bra prestanda och komfort. Dämpning där det behövs lite extra energi i frånskjutet där de bitarna behövs. Tittar vi på undersidan skon som ser ut så här. Så jobbar vi med någonting som heter TGS-6275 som är en av de teknologier som vi utvecklade tillsammans med Team Ortopedteknik och som handlar om att följa fotens biomekaniska rörelsemönster. Det vill säga se till att stöd finns där stöd ska finnas och möjlighet till flex finns där det ska finnas. I grund och botten är det 62% av skon och fotens yta fram till en vinkel av 75 grader där det finns en någonting som kallas för ball of foot på engelska. Det är alltså där skelettet och lederna böjer. Ingen rak 90-gradig gräns utan 75 grader så som det ser ut här. Alltså en vridstyv konstruktion som ger rätt stöd till foten hit upp och sen härifrån och framåt så har man en rätt flex för foten. Så TGS står för Torsional Guide System. Alltså att se till att det finns stöd på rätt sätt mot
när man utsätts för sidokrafter i sidledsförflyttningar helt enkelt. Och sen att det flaxar på rätt ställen. Tittar vi på en annan bit så, som vi har här som ni ser tydligt här, så har vi någonting som heter rollbar. Och vad är då det? Jo, på insidan i frånskjutet så har vi skapat en större radie jämfört med utsidan. Vilket innebär att när du böjer foten inåt eller frånskjutet för att slippa en kant som gör att du vickar fram och tillbaks, så har vi då en större radie här som gör att det blir mjukare och mer ergonomiskt för kroppen, foten, att röra sig inåt. Motverka vriktningar och så vidare. Det har blivit en lyckad produkt för oss, både inom innebandy och handboll. Så att man kan säga att det är en komplett indoor-sko på det viset. Vi har till och med lovande juniorer och meriterade spelare i England som använder den inom squash. Det är ingenting vi fokuserar på, men de gillar skon och använder produkten, och det är vi naturligtvis mycket glada för. Vi exporterar egentligen idag produkter till ett 30-tal länder, varav ett 10-tal med bra distributörsverksamhet, om man tycker sig på det viset. Spanien är av hävd ett starkt handbollsland, och där har vi en bra setup med de partners som vi har där, som gör att vi har kunnat knyta till oss 4 stycken landslagsspelare på Salming handboll, och gemensamt för dem då, det är att de spelar med Salming X-Factor skor. Rafa Baena González som spelar i Ademar León, som vann skytteligan förra året i Liga Asobal som är Spaniens elitliga. Hans lagkompis Antonio Garcia, och sen så har vi Nico Mindegia Elizaga i San Antonio, spelmotor där. Och nysignade till för några veckor sedan här Roberto Parondo, som var med och vann VM-brons i Malmö här året. Och som idag spelar i Atletico Madrid, och alla 4 är med i spanska landslaget. Hur exponerar ni er i Sverige då? Ja, i Sverige så är vår strategi Next Generation som vi kallar den. Alltså att detektera unga lovande spelare som är på gång. Och se till att de får testa våra produkter. Och i den mån som tycke uppstår så att säga, så inleder vi ett samarbete med dem. Exempel på lagsidan i Sverige är ju anrika kroppskultur. Vad tycker du om Salmings? Jättebra, passade perfekt från början. Inte haft några problem med fötter eller ben eller vader eller någonting. Ja, de är riktigt sköna att spela med. Jag tycker de är ett skönt grepp, och de sitter ganska gött på fötterna också. Ja, om du jämför med andra skor som du har haft. Tidigare skor har jag haft problem med att jag stukar fötterna ofta i mina skor. För att de har varit lite för höga i sulan, men de här känns liksom, de sitter lite mer på. Vi har haft en positiv utveckling de senaste 4-5 åren. Har vi haft en tillväxt på 20% per år och tagit marknadsandelar och tar fortsatt marknadsandelar, vilket är spännande. Handbollen är relativt ny i vår portfölj. Nu har vi jobbat med det i några år, men det är egentligen först förra året och detta året 2011 som vi på allvar har kavlat upp ärmarna och tagit tag i det. Och det kommer naturligt med den Salming X-Factor plattform som vi har tagit fram. Idag är vi starkare på exporten än vad vi är i Sverige. Vi är lite av en new kid on the block i Sverige och kommer att ta oss an marknaden så. Vi ser oss mer som en newcomer, någon som är på väg upp, och tittar egentligen mer med de yngre spelarna, de som är på gång upp, än de etablerade stjärnspelarna i Sverige. Vi är fullt fokuserade på handboll och innebandy nu, och det har vi tänkt vara i några år till. Det kräver sin tribut att se till att vi utvecklar progressiva, bra produkter för de marknaderna, det har vi fullt upp med så att säga. Sen vad det ges för möjligheter i framtiden, det är svårt att säga om.